Då tackar jag så hemskt mycket för samtalet. Hoppas Truman går att övertyga. Det är dags att vi börjar spänna fast säkerhetsbältena och lägga i rätt växel. Vi hoppas vi snart får samtala igen. Ja, spark i baken. Vi är på Norrland, Uppsalas bästa zon. Jag är en nyckelperson, jag sprider framtidstron. Jag övervakar från mat och prat i könszon. På Norrland så vill du ha en vision, uppleva tradition. Eller veta mer om friktion genom sampation. Du får en till dimension när du besöker vår salon. Arbeta hos oss. Jag